Enshouse är en jätteviktig partner för Microsoft, både strategiskt utifrån de traditionella lösningar vi har med Trio och Skype for Business Server, men också framtidens plattformar i Office 365 och de intelligenta lösningar vi har i molnet. Våra produkter skapar en jättebra kombination tillsammans. Microsoft har basplattan som ger kommunikationslösningar för kunden som sedan Enshouse ska leverera ett mervärde på ifrån av agentens eller telefonistens stöd att kunna möta sin slutkund på ett väldigt professionellt sätt. Jag tror att utmaningen man har idag är att kunna vara relevant för kunden, att kunna finnas där kunden agerar, om det sedan är på nätet eller om det är att man ringer in eller hur man än tar kontakt. Och att finnas där med rätt stöd i alla lägen, så att den som möter kunden har rätt verktyg att kunna vara professionell och att agera på ett väldigt tydligt och bra sätt. Och att kunna helt enkelt sälja eller hjälpa eller vad det nu handlar om. Kundnyttan skapas genom att vi tillsammans levererar en komplett lösning som skapar verkligen intelligens för agenten och telefonisten att kunna vara professionell mot slutkunden. Det gör att man kan agera på ett sätt så att man ger ett mervärde i samtalet eller kommunikationen man har.